En uppgift om att räkna ut resultant i två dimensioner. I den här uppgiften ska resultanten av krafter genom att dra i två rep på en komponent som sitter fast här i något golv vara 500 newton ut med positiva y-axeln. Det betyder alltså i den riktningen. Bestäm kraften F. Och F med fetstil, eller vektorpil om vi ritar för hand, betyder ju belopp och riktning i två dimensioner. Så vi ska alltså bestämma hur hårt vi ska dra och vilken vinkel vi ska dra i för att kraften på den här komponenten inte ska vara i sidled alls utan bara uppåt. Och det är en typisk stabilitetsuppgift att blir det en kraft som drar i sidled kan det vara dåligt för vissa typer av till exempel maskinkomponenter. Så fast inte utritat, tänk dig konkret att man drar i två rep. Så vad ska vi rita för hand nu? Vi börjar med att rita ut koordinataxlarna. I det här fallet var ju de givna. Och så ritar vi kraften F med vektorpil, men den är inte känd. Så det är den vi ska reda på. Så vi får komma ihåg att när vi ritar den här så vet vi inte hur lång den ska vara eller vilken vinkel den ska vara i än. Men vi vet att den här kraften är 700 newton och det är 15 grader från det horisontella. Hur var det med parallellogramregeln? Har du inte gjort uppgifter om komposantuppdela så gå tillbaka och gör dem i rätt ordning. Vilket håll ska vi sträcka från den här pilen? Jo, vi ska sträcka i riktning av F-kraften. Och från F-kraften ska vi sträcka i riktning av den andra kraften. Om vi vill hitta resultanten. Så det här är vårt parallellogram för de här två krafterna F och 700 newton hitåt. Men det här blir fel. Det här är resultanten och den skulle uppgiften vara uppåt. Så, vi får börja om. Men nu ser vi hur vi ska lösa det här. Har vi ritat en viss riktning här? Så måste vi bara flytta den här tills vi träffar av y-axeln. Och nu kan vi försöka bestämma vad vinklarna ska vara för att det här ska funka. Vad är till exempel vinkeln mellan det här strecket och det horisontella här? Om vi ritar ut det horisontella här så ser vi att vinkeln här nere är samma som vinkeln här uppe. Se till att du är med på det. Paus om du inte är säker. Och vinkeln där nere är 15 grader ser vi här. Så vi kan direkt rita ut att det är 105 grader här. 90 plus 15. Så nu vet vi den här vinkeln. Och nu ritar vi det här i en sån här triangelform. Och det vi väsentligen gör då är att ta minus den här kraften så den pekar så. Och sen flyttar vi det till den här kraften som skulle vara totala komposanten vertikalt. Och vi har den här triangeln. Var du inte med på det så gå tillbaka här. Se till vad vi försöker göra. Egentligen försöker få ut vad den här ska vara. Men eftersom det är specificerat att den här ska vara 500 så tänker vi stoppa in nu att det ska vara 500 newton här. 700 newton här. Och det är komposanten. Fast vi egentligen ville dra ditåt så övertygar dig själv att du med på att det här är samma frågeställning. Och här är det ganska smidigt att tillämpa kosinussatsen. Kosinussatsen säger ju längden på den här i kvadrat är längden av den i kvadrat och längden av den i kvadrat minus två gånger de längderna gånger kosinus av mellanliggande vinkel. Vi tar roten ur så får vi f är 960. Och när vi vet att f måste vara 960 då är den här vinkeln bestämd om det här ska stämma. Det vill säga, ta till exempel sinussatsen. Sinussatsen säger att den här vinkeln måste vara 90 minus theta eftersom totalt är det här 90. Så sinus 90 minus theta genom 700 ska vara sinus 105 genom den här längden som vi just har räknat ut. Ibland så säger jag lite slarvigt längd. Längd är ju egentligen i meter. Här så kan man säga en belopp eller magnitud. Man säger ofta längd när man börjar rita geometriskt inom viss skala. De har alltså bestämt sig för att översätta visst många centimeter på pappret till visst många newton. Och nu lämnar jag till dig själv och räkna ut gånger upp 700 här, räkna ut sin 105 grader och ta arcsin och få ut theta. Så för att sammanfatta, en vektor i två dimensioner, glöm inte det här, är riktning och belopp. Så beloppet var 960 och riktningen specificerad av theta om jag har ritat ut i diagrammet vad theta är. Så det är viktigt i en redovisning att se vilken vinkel du har räknat ut. Om du kan lite vektoranalys eller om du går tillbaka och repeterar det här när du läst kursen så kanske du undrar, skulle vi inte använda komponenter istället för kosinus och sinussatsen? Och det är då ekvivalent. Det är alltid bra att kunna flera olika sätt att göra en uppgift. Då kan du själv använda det för att göra rimlighetsanalys och giltighetsanalys. Så komponenterna av de här två krafterna som är utritade. Fx är den okända x-komponenten av F och Fy är den okända y-komponenten av F. Minus 700 cos 15 är den här x-komponenten. Minus 700 sin 15 går hitåt. Och tillsammans så ska de bli vad då? X-komponenten ska vara 0 enligt uppgift för vi vill bara ha vertikal kraft. Och y-komponenten ska vara 500 newton. Och löser du det här påstår jag, enligt Pythagoras sats får du ut samma svar som tidigare. Det vill säga beloppet f som vi fick förut, 960, ska alltså vara roten ur fx kvadrat plus fy kvadrat. Men den här metoden kommer i nästa delkapitel i boken. Jag vill bara säga att en del tycker det här är lättare, en del tycker det är lättare med kosinus och sinussatsen. Så det är bra att kunna bägge. Och vilken ordning vi ursprungligen lär oss dem i kanske inte är så viktigt.